Hallå mina vänner och välkommen tillbaka till kanalen Mustaschrik. Det är jag som Anna Borg. Vi kör vidare i Mario vs Donkey Kong. Och nu är vi på plusvärdena. Så nu är det Donkey Kong Jungle Plus. Vi hoppar rakt in och vi möter alla trubbel. Alla våra trubbel. Jag är så redo för dubbeltrubbel. Det har varit, plusbanan har inte varit jättesvår hittills. Men det är kul, det var roliga utmaningar. Så det känns spännande. Se vad vi kan hitta på den här gången. Okej, okay, little guy. Hello, little guy. Du kan hänga med mig. Okej, okay, då måste vi få gå tillbaka och ta den där. Och så, nej, det måste upp hela vägen. Okej. Okay. Jag undrar om jag egentligen ska gå upp och ta den där först. Oops, hoppa inte upp. Okej, okay, det går. Ja, men det är fine. Ha det lugnt. Ja, kompis. Du kan lita på mig. Stå inte i vägen för mig, du snäll. Okej, okay, och så springer vi upp här. Ah, det var så nära! Ja, det var nära. Jag har aldrig varit bra på tajmingar. När resten där var, nu skjuter den i tajming med det där. Bla, bla, bla. Det är aldrig. Alla sådana Mario-spel och alla pusselspel överhuvudtaget. Jag bara, nej! Men så därför chansar jag väldigt mycket. Jag bara kör. Så hoppas jag på det bästa. Och ibland löser det sig så. Let's go. All right. Bring. Ska vi se. Nu är det en massa frukter som faller nu då. Så vi kan få falla på gubbar. Kanske måste rensa först. Kan det vara sån bana? Ska jag rensa bort fiender först? Oh, I see. Åh, nej. Åh, kommer han dö den nu? Aj då. Okej, okay, jag får inte ta den överhuvudtaget, jag förstår. All right, vi gör vår grej. Aj. Okej. Okay. De respawnar inte, eller? What? Var det bara det som var grejen? Okej. Okay. All right, men då så. Bara köpa random. Timing är inte min grej som sagt. Det är bara chansa. Jag var tvungen att se dörren när man går in. Den var inte aktiverad, tänkte jag. Det kanske var safe. Vi kan lära mig. Yeah. Perfect. Väldigt snabba pussel, verkligen. Rökadikadikadikun. Right. Åh, sån där faller ner. Undrar om Mini Mario också kan gå på de här. Eller om det kommer att paja när han går på dem. Återstår att se. Here we go. Okej. All right. Ganska bra. Oh. Kan du... jag måste upp den där, jag förstår. Jag såg just vad jag gjorde för fel. Ah, jag måste göra om den. För han måste gå hela vägen. Jag måste dedikera mig. Jag måste dedikera hoppen. Det är det som är grejen. I många fall så är det det som det man får köra på. Okej. Okay. Vi måste... Jag får inte... Jag vänder mig tillbaka med den här. Det var det som var... The problem. All right. Så ja. Ah. Kolla. Kom, kompis. Ah, där. Det var bara en miss på det där. Men det är fine. Det är fine. Så det kan gå. Det är som att varje gång jag kör här så blir jag alltid som lite uppe varv. För jag blir som beredd. Och jag ska liksom... Nu blir det svårt. Men många här var ganska lätta. Men jag tror att även om det är plusvärdena så är säkert de här första är ju för oss lite lättare. Inte de här, inte flygarna. De bajsar på mig. Det är inte schysst. Not cool. Mm-hmm.
What? What? Va? Okej. Okay. All right. Jag gjorde det. Det var hur lätt som helst. Fast jag undrar om den hade fått lite och han träffar av Mini Mario, undrar om han har dött och kanske bara var tur. Holy moly, what's going on? Alltså på riktigt. Aj aj aj. Så kan det gå. All right. Jemme. Kom tillbaka! Där ja! Okej, bra. Vi struntar de andra. Det är bra. Jag hade nog hunnit. Jag känner mig stressad. Ej, bra. Snyggt! Okej, nu är det små crocodiles. Crocodile faces. Krokodilansikten. Den kan man... Vill jag... Trycka på den. Kan jag landa på den? Nej. Det kan jag inte göra. Men vadå, vad ska jag göra här nu då? Hur kommer jag ens... Vill jag stå på honom och falla över? Ja, det är ju stort här. Jag tänkte att det var ett steg. Jag bara, det här är ju omöjligt. Roligt. Ah, typiskt mig. Jag bara, det är helt sjukt. Oh, what? Okej. Okay. Ska vi se här. Måste vi bli av med grabben här. Ska vi se, jag är lite nervös för att den här kommer inte falla i tid nu. Okej, det gick bra. Då så. Det är sjukt, det går inte. Jag såg inte blocken förstås. Det är klart de gjorde det. Jag bara... All right, snyggt. Det hade varit bra med ett kommando som man kunde stanna Mario, känner jag i många fall. Jag vill liksom gå och lösa någonting, men man måste som låsa fast den på något sätt. Det är väl det som är utmaningen. Det är fine. Det är coolt. Okej, okay. All right. Lite noshörning. Let's go. Där kan jag hoppa upp direkt, säger jag. Nu går vi och tar. Strunta det. Säkert... Kan jag gå tillbaka? Ja, där kan jag gå tillbaka. Bra. Jag tänkte bara, jag är låst nu. Sån här. Den trycker jag på där. Åh oh, nej! Tillbaka! Okej, okay, och så hoppar vi upp igen. Varför skulle jag... Ah, jag kunde lyfta dig, okej. Okay. Nej. Hur är det, gå tillbaka? Så, och så bonk. Okej, okay, bra. Nu vill jag bara upp ju. Det är väl inga problem. Vadå? Jag måste trycka på den gula. Jag måste över... Till den. Ja. Okej. Okay. Heja! Jag måste dit upp. Okej. Okay. Men vadå? Jag måste ju komma vara där uppe när det här... Kan jag slänga den här på knappen? Är det en grej? Nej, det är inte en grej. Jag gör det för svårt för mig själv nu.
Vänta. Hur... Jag måste... Vänta, den där måste tryckas där. Jag måste komma igenom de två på den. Annars går det inte igenom. Hur kommer jag till knappen annars? Den trycker på den blåa knappen. Oh. Okej. Okej. <Okay. laughs> Det gick. Jag vet inte om det var rätt lösning. Det känns som att man ska stå på den där gula plattformen. Det var därför jag inte kunde lösa. Man kunde hoppa därifrån. Det känns lite fel. Men det är fine. Jag löste det i alla fall. Så. Tummen upp. Tummen upp för den. Det är bra. Jesus. Jag blir helt lost ibland. Jag bara, vad ska jag göra här? Thank you, Kang! Come at me, bro. Jag är så redo för trubbel. Så redo för det här. Åh oh, nej, ska jag kasta? Jag får ner grejer på honom. Okej, okay, jag förstår. Mm-hmm. Jag har bara där borta just nu, okej. Okay. Man kastar ner det. Åh oh, nej. Kom igen, grabben. Åh oh, nej. Okej. Okay. Ja, de försvinner i alla fall som tur är. Okej. Okay. Jag blev rädd. Okej. Okay. Ej. Men okej. Okay. Kan jag få någon? Han är bara där borta för hela tiden. Ja, ah, okej. Okay. Undrar man hade det som att säga, nej, inte du. Mm. Spännande. Aj. Fullt. Perfect. That's right. Vad säger du, Danky? What are you gonna do? Är bra. Fire Mountain Plus. All right, men det blir spännande. Vi gör så igen. Vi fortsätter. Det blir inte kortare när det blir lätta banor. Men det, ibland blir de svåra. Då blir det långa, långa videos. Jag får göra som en värld per video. Så att, det blir superbra. Men så i nästa video kör vi Fire Mountain Plus. Det blir jättebra. Jag vill lämna en like, kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Det blir jättebra. Till nästa gång. Hej då.